Det är en historia som utspelar sig i de norra delarna av Sverige. Där renskötarfamiljer plågas svårt av att deras renar blir dödade, torterade och polisen gör ingenting. Och min huvudperson, hon heter Elsa. Och man får följa henne när hon är 9 år och sen i vuxen ålder. Och för henne så blir det ett brutalt uppvaknande när hon ser en av hennes kalvar bli mördad av en man som hon väl känner igen och som hotar henne till tystnad. Hon väljer att inte berätta någonting för sin familj, vad hon har sett. Men ju äldre hon blir, desto mer bestämmer hon sig för att hon vill försöka göra någonting åt det här. Hon vill framförallt att polisen ska börja agera mot de här personerna som begår de här hemska brotten. Det är också en historia om slitningar och konflikter i små byar där alla känner alla. Alla vet vem som dödar renarna, men ingen vågar säga någonting. Och Elsa, hon tar den här striden. Och hon tar flera strider, för hon vill också ta större plats i samebyn och bli renskötare precis som sin pappa och sin bror. Men det är inte alltid så lätt för en kvinna att få ta den platsen. Boken berättas också utifrån 4 perspektiv. Man får även följa förövaren, Robert, som dödar renarna. Och den här boken har varit väldigt speciell för mig att skriva. Eftersom den berör saker som har hänt på riktigt. Jag har intervjuat renskötare, jag har varit ute med dem bland renarna. Och jag har sett 100 polisanmälningar där polisen inte har gjort någonting fast man har hittat dödade renar.